Hei. Gustav Karnebæk, hva har vi gjort i dag? Vi har sprungit 300 pluss 200 gånger, massa hela gånger. Fyra? Ja. Fast Danny kör sex eller någonting. Den är konstig. Ja, nu står han så borta. Hur kändes det då? Jo, men det känns okej med tanke på att jag inte har tränat något. Så jag hängde nästan med långfjällarna. Känns bra. Känns det själv? Ja, det känns bra. Fick lite hårt, men både du och jag hoppade över någon påhundring. Nej, det behöver inte berätta. Det gills liksom inte. Nej. Nu kommer Danna här borta. Vad tror vi? Jävla fint klipp i steget. Så återstår att se passertiden här när han passerar 200. Gustav, hänger på? Jag tror jag ska få dig som namn. Bra Danne! Jag ska inte se det. Bra Danne! Bra Danne! Bra, 27! Var har vi den här förbannade mållinjen? Ja, jag ser den. Låt höra. Ja, 40,5 säger vi. Jag ser inte mållinjen här så. 40,5 en höjdmatta dit eller hit eller dit. Ja, precis. Jag sa ju 40,6. Sa du? Du var inte klockiga. Nej, men jag sa ju det. Du har bra känsla. Glassbilen, den kör in det här på området. Nej, nej, nej. Den ligger där utanför staketen. Mm. Eller? Eller? Blir det glass? Ja, bra jobbat, grabbar. Ja, men Danne kör en 200 nu. Så. En 200 till, okej. Okay. Ja. Får inte glömma bort det. Får vi direkt citat här under loppet igång. Säg hej till kameran. Ja, där är jag. Ja. Och typ där. Hur ser det ut då? Ja, som förut, man. Han sprintar ju fint. Alltså. Att nu såg han ut och tröttnat tycker jag faktiskt. Vi får se. Sänga min sista hund här. Bra Danne! Bra, kom igen nu Danne! Tjotta låga. Bra Danne. Bra jobbat. Tack. Ja. Ja, nej. Hur många blev det? 60. 6-3 plus 2. Snyggt. Mitt för dig? Jo, det gick bra. Det var typ 6 plus 3 plus 2, men det var minus någon. Några. Men till mitt försvar så får jag ändå säga att jag kör i lättväxtskor. Jag också kör också lätta skor. Med spikar den där. Tror du spyr, Gustav? Nej, inte för kameran. Det vill vi ha på film. Han kommer att stå här hela kvällen. Mm. Jag spyr inte ofta. Visst har du tejp mot det? Ja. Kan långa sen. Vad säger du om dagens pass då? Va? Känns det bra? Känns jävligt bra. Det var ansvärt faktiskt. Jag tror inte jag var så snabb. Så 60 sekunder tror jag max på 400 för mig. Vill du se? 70 sekunder. 70 sekunder? Ja. Hej, bra jobbat.